Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video. Idag sitter jag här i min lilla tyg-BH för att vi ska testa den nya Tanravel. Det här är alltså Tanravel efter att de har omformulerat, vet jag inte förresten. Men de har rebrandat, de har gjort en ny liten pro-machine och så vidare. Och idag ska vi testa och se om den nya maskinen med Tanravel är någonting att ha. Jag kan säga det helt ärligt, jag har fått den här av dem. Jag har dock beställt en egen, så jag kommer att tävla ut en Tanravel till en utav er i den här videon. För att jag hade redan beställt den för att göra en video. Men sen kom den här på posten idag, och då tänkte jag, ah fuck it, då kör vi. Och så att jag kommer tävla ut en sån här, det är alltså precis det här kittet då, alltså en vätska och maskinen till någon utav er. Alla liksom regler för att chansen att vinna och det står nere i min beskrivning. Men det är väldigt väldigt simpelt, så ni kan alltså vinna er en liten Tanravel machine. Och jag har jobbat med Tanravel vid några tillfällen tidigare, men det här är inte på no shape or form liksom. Hej då lilla kartongen, är sponsrat. Utan här kör vi en full osponsrad liten recension på den nya maskinen. Jag tror inte det är någon hemlighet, i alla fall inte om ni följer mig på Instagram och så, att jag absolut älskar min Tanravel. Jag är inte en brun utan solare för varje dag. Alltså jag har inte alltid brun utan sol på mig, snarare bara vid special occasions. Men jag älskar att vara brun utan solad. Jag hatar också att ligga i solen och jag är väldigt rädd om min hud och sköter den otroligt fint med högt solskydd varje dag och fylla på hela grejen. Men ibland vill man ju bara se så jävla juicy ut, och idag så ska vi alltså testa den nya maskinen. Det här är alltså, jag tror bara att de kommer ha en variant från och med nu. Det här är liksom en Tanravel. Tidigare då så har de ju haft den, oj oj oj, Tanravel Pro. Tog jag inte mer än lilla ner? Jag tog inte mer än lilla ner ifrån mitt badrum. Men det här är alltså vad de tidigare brukade kalla Tanravel Pro. Ni ser att jag har vätska i för att jag brun utan solade faktiskt mig. Ja, nu är det några dagar sedan och jag har ingen brun utan sol på mig nu. Men jag körde lite i ansiktet häromdagen. Men de har också en liten maskin som ni kanske känner er bekant med. Jag älskar dem här, tycker att de är så bra. Sen har det funnits olika typer av droppar. De som jag har använt mest är den som heter Luxury Dark. Och det är helt enkelt för att den undertonen har passat mig väldigt väldigt bra. Jag vet inte hur undertonen på den här kommer att vara på mig. Den här heter Dark Cool, och jag tänker att den kanske kommer passa bra på mig, men jag vet inte helt säkert. Ska vi prata lite grann om rebranden då? Maskinen är annorlunda. Alltså jag älskar att de har graverat den åt mig. Alltså kolla det gulligaste jag sett. Maskinen är som ni ser annorlunda till utseendet. Vi jämför ju såklart med Pro-maskinen då, men det ser ut som att toppen är väldigt väldigt lik hur den liksom funkar. Och det är samma sak med, med det här liksom själva sprutandet, så ser sprutandet. Nej men ni förstår, det ser väldigt likt ut, så att jag tror att det här ska vara liksom motsvarande en Tanravel Pro. Den här laddas också numera med USB-C, vilket jag älskar. Det är det jag har på majoriteten av mina enheter, så det har jag alltid en laying around. Och jag inser att jag kanske skulle ha laddat den här lite mer, men jag hoppas att den räcker för den här varianten. Prispointen är ungefär densamma. Jag älskar det gula. Alltså för det första så är hela brandingen typ med vilket typsnitt och sånt som de har valt så sjukt jävla fint. Jag älskar den gula tonen, jag älskar hela rebranden, jag tycker att det ser helt fantastiskt ut. Och jag tror, och nu tror jag verkligen, jag kan inte säga någonting mer än tror, att de inte har formulerat om typ vätskorna och så. Utan vätskorna är de samma. Dock så har de ju liksom kanske bytt namn och du vet lite sådana saker. Jag vet faktiskt ärligt talat inte. Jag kan också säga att i veckan som vann, så vann Tanravel bästa brun utan solprodukt för 2023 på Swedish Beauty Awards. Som är ett väldigt väldigt hårt och väldigt kreddigt sätt att vinna. Och det var för deras clear liquid. Alltså de här som vi pratar om ger ju ordentlig färg direkt. Och sen så utvecklas det över tid, medan Clear bara utvecklas över tid. Och den är skitbra, alltså så så bra. Så idag ska vi alltså testa lilla Tanrevolution. Den här alltså, Tanrevelen. Och jag är så taggad. Jag har tagit en liten förebild på hela, vad ska man säga, på mitt bröst och så, så ni kan få se alltså innan. Och sen när jag har precis Tanrevelat mig, och imorgon när jag har tagit bort det. Och jag vill också säga det igen för er som inte har koll på Tanrevel, man behöver inte ta bort den, utan det är, man kan låta den sitta en stund och sen typ sminka sig över och så. Let's go. Maskinen ser alltså ut så här. Nu tänker jag inte titta på en instruktion, eller borde jag det? Det kanske jag ska. How to Tanravel.
Okej. Prepare your skin for a long lasting glow by exfoliating 24 hours before application. Jag vill säga då att jag skrubbade mig, tänkte säga. Jag gjorde en mild exfoliering denna morgon. Men nu är det ganska sent på kvällen. Klockan är kanske typ 23. Så klockan är sent, gud, här sitter jag och filmar. Det är ganska länge sedan jag exfolierade mig och det var väldigt, väldigt sparsamt. Man ska hålla den 30-40 cm, det blir lite svårt för er att avgöra, men ungefär 30-40 cm ifrån. Apply for 10-15 seconds och repeat each part. Ja, det står helt enkelt att man får direkt glow och färg på 60 sekunder och sen developar det färdigt på 6 timmar. Jag brukar göra det på kvällen, gå och lägga mig, vakna med världens glow. Så är det. Det var ingen mer instruktion jag behövde än så. I will do this, fine. Man har en liten flärpeluring här uppe. Ska vi se, den ser inte riktigt ut så toppen som tidigare, men jag öppnar den här. Åh jävlar har du satt. Inga, aha, jag drog i fel ände. Herregud, jag är lite orolig över den här färgen. Jag ska liksom, ja, jag är lite orolig. Jag kommer alltså ta, alltså undertonen ser fucking bra ut dock. Vi får se hur det känns. Jag vet inte hur jag ska kunna göra så att ni ser. Oj, oj, här kör vi igång direkt. Jag håller i den här lilla flörpen. Jag hoppas att ni ser lite grann. Och sen stoppar jag i det här i hålet och droppar i. Och jag brukar droppa på. Allt det här kommer inte jag använda nu, men gumman droppar. Och så får vi se hur det känns. Men jag tycker liksom att det här är bästa brun utan solprodukten på marknaden. Speciellt om man upplever att brun utan sol alltid blir dåligt. Alltså jag vet inte. Jag vet inte, det här är typ det enklaste sättet att göra brun utan sol. Så här ser det alltså ut, man behöver inte fylla hela vägen upp. Jag tror att jag använde, jag vet inte om jag tog 3 eller 4. Första tipset då, och jag antar att det här är samma som Pro-an. Att om man, om man håller in lite grann, ja, så är det bara blåst. Med andra ord, du kan först känna, du vet, så att du siktar rätt eller ska torka brun utan solen. Så om man bara håller i lite, då kommer ingen vätska. Men om man sen håller i, ska ta ett litet papper här som jag använde tidigare idag. Okej, så ni ser här nu då, nu håller jag i lite grann. Och sen håller jag lite till. Då kommer färgen. Åh, tanrevelen luktar så gott, den har den här busdoften. Men den har också som en söt liten kokosig doft först som jag älskar. Okej, nu känner jag mig lite redo och att going on. Jag har inte smörjt mig på brösten och sånt, men jag smörjde mig igår kväll när jag duschade. Och jag kommer inte köra en full kropp för att jag fortfarande, ni vet, I don't care enough. Men jag kommer köra decolletage, ansikte, kanske armar lite grann. We'll see. Jag kör i alla fall decolletage och ansikte. Så får vi se. Okej, är vi redo? Sikta lite först med blåsten och sen kör vi. Okej, jag var ganska snabb för eftersom jag ville bara se hur färgen upplevdes. Det känns som att misten numera är mycket, mycket finare. Det kunde bli lite splotchy med den gamla. Vi kör lite till. Mycket bättre. Jag känner att jag är blöt överallt. Jag vill också säga det rakt upp och ner nu. Fast jag har inte så mycket färg. Jag vill säga det rakt upp och ner nu också, att misten är mycket, mycket finare. Och det är mycket lättare att hålla i än den gamla. Men jag har inte fått så mycket färg, jag brukar få färg direkt. Jag undrar om den här Cool Bronze inte är för mig. Jag har testat en färg tidigare, alltså jag har 2 färger här, i de här. Och det är alltså Tanning Liquiden som bara heter The Liquid. Och sen har jag Luxury Dark, och Luxury Dark är den jag föredrar att använda. Oj, inte petsa själv i ansiktet. För jag brukar få mycket färg direkt. Det har inte jag fått nu, eller? Gud, jag vet inte om jag var lite snål, om jag var lite snabb. Jag tycker att jag inte behövde vara långsammare än så med min Pro. Men jag tror jag testar lite här nere. Titta! Nu kom det mer färg och nu blev det as-splotchy. Jag vill också säga det, jag har ett tips här snart. Om ni brukar bli lite fläckiga. Typ som nu, nu bytte jag avstånd. Ser ni? Så jag fick lite fläck. Stippling brush är allt. Då brukar jag bara stippla ut. Och det här är bara en vanlig grej. Jag har inte brun utan solat mig mycket i vinter eller. Alltså jag är ju inte en brun utan sol, så jag blir liksom lite ovan. Man kommer in i det väldigt, väldigt snabbt.
Nu ser ni ju att jag har fått betydligt mer färg på titseln liksom, eller på dekolletaget. Så jag tror att jag fortsätter att köra lite. Mycket bättre. Okej. Okay. Jag mixar lite här tror jag. Okej, mycket bättre. Jag kör lite ut här på, mycket har jag använt. Behöver nog fylla på den här lite grann. Okej, jag kör även lite på armarna. Jag har fått mycket frågor när jag har använt tennövel innan. Om man blir mycket, om det liksom blir brunt mycket i rummet och badrummet och sånt. Jag upplever inte det alls. Nu är jag lite försiktig när jag är här inne på, i sminkrummet. För att jag har lite mer liksom ömtåliga saker, eller vad man ska säga. Bara kolla så att jag inte blev jättefläckig någonstans. Nej, jag gillar att ha en liten beautyblender eller en liten stippling brush eller så. Jag tycker att jag har fått riktigt schysst färg på kroppen, men alltså ansiktet, har jag blivit blind eller? Jag tycker att det är lite. Jag bryr mig inte så mycket om bak, för att det inte är sommar än. Om jag ska vara helt ärlig så har jag liksom inte så lite kläder på mig än. Men jag drar på axlarna ordentligt så att man inte liksom, så att inte färgen tar slut här. Någonting annat som jag också vill säga är, jag är väldigt väldigt mörkhårig nu. Om ni är blonda eller väldigt ljushåriga någon färg, sätt bak ert hår. Jag brukar sätta bak mitt hår, det var bara, jag vet inte, jag kände inte för det nu typ. Sätt bak ert hår och försöker få så lite produkt som möjligt, använda tårband och sånt, för det kommer att förstöra eran färg. Jag tycker att det är lite svårt att avgöra ibland om jag är fläckig eller inte, speciellt i det här ljuset. För att jag har så mycket rodnad och så på armarna, men jag tror faktiskt inte att det är brun utan solen. Jag tror bara att det liksom förstärks lite av det. Så ser man ju också lite så här på kanten om det är. Jag tycker dock fortfarande att det är lite snålt i ansiktet, jag vet inte om jag är för hetsig. Men jag upplever att den andra färgen som jag har använt, Luxury Dark, den har jag behövt gå en gång sådär snabbt. Jag får en perfekt färg varje gång. Det har visat det 1000 gånger. Så jag kör faktiskt lite till på ansiktet. Och sen kör jag bara luften. Det här är alltså ingen extra färg. Nu bara blåser jag. Första omgången med min nya Tan Revel är alltså done. Och som sagt, man ser ju det ganska tydligt att det är mer färg än vad man tror. Man blir direkt väldigt blind och tänker så här: åh shit, pommes, det är inte så mycket färg. Jag kommer ju ha mycket mer färg när jag vaknar imorgon, förhoppningsvis. Förhoppningsvis har det inte heller blivit fläckigt. Ibland svettas jag som en liten griseluring på nätterna. Och då är det liksom vad det är. Vad ska Tan Revel göra åt det? Mitt bästa tips för er nu för att det ska bli bra är att ni torkar helt innan ni lägger er i sängen. Nu tycker inte jag det är så farligt, jag brukar oftast ha problem med att det blir så här, du vet, typ knävecken och sånt, inte så snyggt för att jag blir varm där. Men nu har jag bara brun utan solat mig på toppen utav kroppen, så det ska nog gå bra. Men så här är det alltså. Och som jag ska vara helt ärlig så var det var inte jättestor skillnad att användningsområdet är på den här. Misten är lite finare. Jag tänker att jag också behöver komma in i det lite mer. Som sagt, i perioder brun utan sol är jag mig ganska mycket. I perioder inte alls, oavsett hur jag gör det eller om jag testar annan brun utan sol, så tycker jag alltid att tänderna vill se bäst. Jag ser fram emot att se om den här brun utan solen kommer att hålla vad den lovar. Så att jag hoppas att ni är taggade. Vi återkommer igen imorgon bitti då, när jag går upp, och så ska vi se hur det känns. God morgon. Nu är det dagen efter. Jag har lite snabbt tvättat av mig brun utan solen. Och ni ser ju hur fresh I'm looking. Alltså det går inte. Jag tycker, jag tänkte på det när jag hade filmat klart igår. Jag bara, alltså jag var så fumlig. Snacka om ovan att brun utan sola sig liksom. Men alltså det blev så dödsbra oavsett om jag fabblade upp det eller inte. Den är så jämn och fin i ansiktet. Jag var så rädd att jag tog för mycket för att jag gick över typ 3 gånger. Men jag har fått en helt perfekt färg. Den är så jämn och den är så fin. Jag har lite hudvård på mig nu, så lyster inte bara från Tan Revelen. Men man får en otrolig lyster kan jag säga. Och så här ser den alltså ut. Så, jag har gjort illa min axel lite, så jag har lite svårt att bära upp saker. Den största skillnaden skulle jag säga på Tan Revel Pro och den nya Tan Revel maskinen är ju
vad ska man säga, designen. Det är liksom rebranden. Jag upplever också att produkterna i flaskan är samma produkt. Det är liksom bara en rebrand. Jag gillar att de är väldigt, väldigt tydliga i kommunikationen med hur man använder, vad man gör. Det här är verkligen en brun utan solmaskin som du inte kan göra fel med typ. Om du inte är så här nära så blir det typ alltid bra. Och jag, det finns en anledning till varför Tan Revel alltid har varit min favorit när det kommer till brun utan sol. För att jag har testat en hel del annan brun utan sol, men jag får inte till det, jag blir fläckig. Jag vill säga det att jag hade någon liten fläck på handen. Ja, när jag gjorde så här så är det lite grann här, men det är inte så katastrof som det brukar vara när man brun utan solar händerna. Så om ni vill också ha det, man kan till exempel lägga mousse på hela kroppen, bryta här, fida ut lite och sen kör man maskinen över händerna, ansiktet, dekrutage. Det är nog så jag skulle ha använt den liksom everyday, eller om jag liksom brun utan solade mig mer regelbundet. Men jag känner mig så sjukt fräsch. Alltså jag vet inte vilken dark cool brukade vara, men färgen är onekligen supersmickrande och fin på mig. Jag ser inte ett dugg orange eller glåmig ut, utan jag ser fräscht och solkysst ut på ett väldigt, väldigt jämnt och fint sätt. Så den här maskinen får definitivt en tumme upp för mig. Inga större skillnader. Och jag älskar att de har låtit kvar den här vara. Alltså, här är det då luft, och så fortsätter man trycka ner så är det mer än luft. Och jag, I'm very excited about it, och så himla taggad. Så jag kommer definitivt att ge bort min gamla Tan Revel till några av mina vänner som kanske vill testa eller så. Och glöm inte bort att jag köpte ju som sagt en egen sån här som jag hade tänkt recensera innan den jag fick utav Tan Revel kom. Så vill ni en utav den ha det samma kit som jag har använt här idag nu, så kan en utav er få den utav mig. Jag skriver alla superenkla regler. Nu har jag glömt att stänga av mejlnotifikationer. All information om hur du vinner nere i min beskrivning. Så that's for you guys. Tack så jättemycket för att ni tittade idag. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Jag gör ju smink, hudvård, hårvård, den enstaka vloggen. På vintrarna öppnar jag adventskalendrar. Ni fattar grejen. Men idag så har vi alltså recenserat den här brun utan solen. Och jag kan också säga det, kolla bara vilken färg jämfört mot längre ner på mina tits. Alltså, wow. I really like it, jag hoppas att ni gör det också. Tack för att ni tittade idag, så syns vi igen i min nästa video. Och om ni är sugna på att köpa en Tan Revel, så har jag givetvis länkat den också med en liten reklamlänk nere i min beskrivning.